ska vi hem till en person som är artist. Han fick sitt stora genombrott när han var med i Så mycket bättre och han har just släppt ny musik. Och vi ska följa med honom på en dag i hans liv och vi ska börja på hans favoritcafé och ta en kaffe. Så häng med så träffar vi nu New Kid. Tjena! Här sitter du liksom och har redan gjort dig redo. Det är bulliga ser. Har du en stund här nu? Jag har en liten lunchbulle till dig. Ja, det har du. Ja. Som du har delat upp perfekt. Precis. Vilket fint välkomnande. Ja. Jag vill förklara min kärlek för den här bullen. Ja. Det var inte till dig utan till bullen som är stans bästa bulle. Stans bästa pistagebulle. Och det är liksom som en offering för våran start på relationen. Ja, alltså väldigt bra. Visst? Och en kaffe. Alltså. Okej, gud vad trevligt. Ja. Jag älskar ju pistage. Ja. Så att Det är ju... jag. Ja, du ser det. Har ju du kollat upp. Alltså, cappuccino och pistage, det är ju två riktigt bra grejer. Men du, hur ofta går du hit? Det här ligger ju verkligen dörr i dörr där du bor. Jag är här utan att överdriva varje dag. Du är det? Ja, det är jag. Vadå, köpkaffe varje dag? Ja, alltså det är skönt att komma hemifrån. Jag har liksom jag har en ganska så här specifik rutt på morgonen. Så jag vaknar på morgonen, jag går ut, jag lämnar min son på förskolan. Jag har på mig träningskläder, går och tränar. Och sen kommer jag hit och dricker en kaffe. Eller dricker en kaffe först och tränar, beroende på. Men det är min start på dagen varje dag. Och antingen så sitter jag själv, jag har ofta en kaffedate på morgonen, en kompis eller om min tjej kanske hakar på. Men jag sitter ofta faktiskt på den här platsen också. Vilken rutinperson? Ju mer vi lär känna varandra så tror jag du kommer förstå att jag behöver rutiner, jag behöver att saker är på ett visst sätt. Men rör du dig då, du har en liten rutt där du liksom runt hemma, här, träning, studio? Ja. Och jag bokar ju i princip inga möten innan, alltså som skulle interfere med den här tiden. Den är otroligt viktig för mig. Ibland så kan man sitta och läsa, ibland så har man några nya låtar som du behöver kanske kolla mix på. Här är perfekt. Sitter man och tar en god kopp kaffe. Men jag har hittat det här och det känns som en cheat code nästan. Och folk vet så här, du kan inte ringa mig på morgonen, jag kommer inte svara. Är du där varje dag? Vart då? I studion? Det beror på vilket, det är så olika cyklar. Så just nu så har vi ju, nu släpper vi musik och då är det mer en så här promotion-cykel. Och just nu så som artist så gör man också sjukt mycket content. Det är liksom grejen. Så nu är jag kanske bara i studion om jag har någon studiorelaterad content. Men annars är det skrivcykel, då är jag där varje dag. Och så här tråkiga arbetstider, så här 10 till 16 liksom. Och sen går du och hämtar på förskolan? Jag hämtar aldrig, jag lämnar alltid och så hämtar tjejen. Och Sonja går alltid och hämtar? Ja, precis. Och sen går du då hem, lagar alltså har du ett väldigt så... Ja, alltså jag gillar att laga mat. Jag går hem, jag brukar jag hänger med familjen typ. Jag brukar ha en timme på kvällen där jag har typ, jag gillar att läsa böcker. Vad läser du för typ av böcker? Personlig utveckling, typ. Okay. Så det är ingen så serie som du läser? Nej, det behöver vara någonting som jag känner att jag lär mig av och som jag känner att jag också kan typ använda i antingen så här vardagen eller i typ yrket. Det är som en helig timme från klockan 8 till 9. Liksom. Vi får inte vara på mobilen. Eller får. Men typ Städat. Det låter städat, men det är inte som att vi alltid kanske lyckas. Men vi tänker på det. Typ. Men tycker du att det fortfarande funkar med barn? Alltså vi har ganska lugna månader. Du vet Rafael. Provocerande. Ja, jag fattar om det är det. Men typ, vi spelar spa-musik varje morgon. Och han är bara så gosig, eller? Jag menar, han är ju också, såklart han är ett barn. När jag tänker på hur jag trodde det skulle vara så har han ändå anammat vårat så här, lugn mycket mer än vad jag trodde han skulle göra. När träffades du och Sonja? Vi träffades för, svårt. Jag vill inte säga fel nu, men vad är det för år? Ja, det har ju just... Men det är kanske 7 år sedan då. Ja. Jag vet. Du vet? Nej men ish. Alltså vi träffades på bästa sättet. Jag älskar, alltså, om jag får drömma om det, det är liksom, vi har gemensamma kompisar. Vi har lyckats i flera år inte träffa varandra. Inte ens veta. Hon visste vem jag var, jag visste inte vem hon var. Hon har till och med blivit bjuden på mina konserter och bara, vad är det där för skit typ. Och sen så råkade vi träffas en kväll med gemensamma kompisar och så hade vi en sån här en riktig sommarromans, explosiv sommarromans som fortsatte. Alltså jag är så glad över våran story, det känns som en film. Nu är vi här. Hur mycket låtar handlar om relationer i ditt liv?
Alltså typ alla egentligen. För att det kan vara relationen liksom till en tjej, det kan vara till en vän. Det kan vara... Så jag låtar där jag pratar om relationen till mig själv. Fast jag kanske har liksom embodied det i att jag sjunger om jag och dig. Så, alltså 90% om inte mer. Jag tänker att man alltid som artist vill ha lite så heartbroken-låtar. Så ofta undrar jag vem det här handlar om. Eller du förstår? Ja, alltså jag tror så här. Hittar man på ibland också bara då? Ja, absolut. Men det är ofta att jag tar en feeling eller en situation och så lägger jag den på steroider. Så går jag in liksom i det jobbigaste hålet i den situationen. Jag vet inte, det är inte lika kul att sjunga om glädje. Nej, jag vet inte. Alltså jag trivs så mycket i det Jag gillar inte att melankoliska. lyssna på glädje. Jag vet inte varför. Men då är det så här partymusik, men det är inte Exakt. jag. För mig så, egentligen så har inte det så mycket om hur jag mår i stunden. Utan jag har märkt att när jag mår som bäst så skriver jag nästan mina bästa låtar. Du gör det? Jag tänker att när man mår som sämst, då skriver man den bästa. Jag har så dålig självkontroll när jag mår dåligt. För att jag kan inte... Det är som att när jag mår bra igen så kan jag typ sortera orden bättre. Man kan se på det kanske med klarare ögon och sen så kan man typ ta ut, okej, men vad var det som faktiskt gjorde ont? När man väl är i det så är det så här, allting gör ont. Ja, och det är bara så mycket. Det blir tråkigt, ingen vill lyssna, det låter klagigt liksom. Har du fortfarande perioder nu där du mår dåligt? Ja, jag är jätte upp och ner liksom. Sjukt mycket påverkad av väder och... Bra att du bor i Sverige. Ja, men det är det liksom. Det är det jag hela Du behöver det för att musiken ska fortsätta vara bra. Alltså, det är en Annars bra blir det för glatt. motivation. Exakt. Det är en bra motivation. Kommer flytta till Spanien och bara göra liksom. Och Är det du duktig? För det känns ju som du sa att du läser så självutveckling. Går du hos psykolog och sådana saker? Ja, inte så här kontinuerligt, men jag har ändå gjort det några gånger. Och det är ganska för sent tycker jag. Jag började första gången för ett år sedan. Och det är så otrolig sak att göra. Det är ju det. Jag tipsar, efter jag gjorde det så tipsade jag alla om att göra det. Det är så dumt där alltså. Jag vet, alla borde göra det. Det är otroligt. Men vi ska ju gå till din studio. Vi ska leva en dag här i ditt liv. Yes. Så jag tänker vi ska smaka den här. Exakt. Men den här äter inte jag varje dag bara så att du Nej, förstår det här. bara så att alla förstår bara att han paus. tänker du mycket på kost och sånt? Jag gjorde det under en väldigt kort period bara för att få en rutin. Och sen nu behöver jag inte tänka på det. För att det är som Det bara gör det. Ja. Liksom. Nu smakar du. Fy Säg till fan mig. vad god den är. Säg till mig. Förklara. För tittarna, hur det här känns. Försök bara. Alltså försök beskriva. Jag trodde det var mer som ett wienerbröd när jag såg den. Eller lite mer så frasig. Men det är den inte, utan den är liksom... Men den är det på utsidan. Exakt, men på insidan mjuk. Hård Som på dig. utsidan, mjuk på insidan. Förstår du? Jag och mina grabbar, vi har en grupp som heter Matdagboken. Nej. Och där, jag har glömt att skicka. Herregud. Vadå, ni skickar varje dag vad ni gör? Men det är i läskande syfte. Så att det är bara när vi äter liksom de dåliga sakerna. Förstår du vad jag menar? Ja, så ni skickar bara när det är Ja liksom... men typ, hoppsan, det slank. Förstår du? Hoppsan, Det slank slank ner och sån ner här. en bulle. Det är, oj, här är lunch nummer 2. Oj, pizza. Och så det här är väldigt roligt, när man liksom, man gör en liten... En film. Vänta, ja, det är Hellre sådär, ska alldeles strax på. Satsar att de var på min gymkompis. Oj då, oj. Oj. Så då kan han avslöja sig själv att han var här. Han bara, jag ska gå till gymmet. Oj. Det blev Och en sen förslag. blev det en liten sån här. Ja. Okej, gud vad trevligt. Då tar vi oss vidare då. Ja. Jag vill inte stanna kvar. Hur mycket kan ett hjärta klara av? Om det fanns en film om dig och mig, hade den hetat Hurricane. Du kan ringa Hollywood. De kommer se. I det här rummet så har man det här båset du pratar om. Det är det här gammaldagsa liksom. Ja, men precis. Förstår Alltså du? där sitter man och spelar in. Nej, jag gör inte det. Nähä. Jag tycker att det är klaustrofobiskt. Och det är också så här... För det är väl det här man behöver, I guess. Alltså vet du vad? Alltså hemma hos mig så har jag spelat in i alla fall hälften av alla mina låtar. Alltså hemma hos mig. Okej, jag trodde man inte fick göra så. Nej men det är så jävla mycket viktigare med feelingen. Och typ jag skiter i faktiskt. Det är viktigare att det blir bra feeling. Feeling än bra ljud. Ja, faktiskt. För att om jag spelar 10 låtar för dig så kommer du aldrig kunna lista ut vilka jag har spelat Nej, in hemma exakt. och inte. Men vad är ändå grejen? Jag fattar inte vad är det man gör här? Som du inte skulle kunna göra bara på ett så helt vanligt kontor. Ingenting. Nej. Alltså typ kanske att det finns piano. Nej men jag gillar inte studios. Nej. Men jag måste komma hemifrån. Typ. Men du skulle i princip då bara kunna ha ett så lite trevligt kontor. Med en dator och sitta och... Ja. Alltså det är väl bra om det inte ekar jättemycket. Ja. Min nästa singel har jag spelat in i Rafaels rum. Alltså på golvet.
Det är typ nice. Alltså, det kan inte man, har man riktigt, liksom så här, man har kallingar och så där. Så bara har man en Det är då kaffe. du har en bra feeling. Liksom. Ja. Vad sitter du där? Känner mig typ trygg och ingen stör mig. Nej. Det här är studion som jag som Men jag här är ofta lite sitter i. mysigare. Ja. I feel it. Jag som artist är väldigt... Jag jobbar inte med de här grabbarna. Nej. Men om du vill jobba med dem så är det väl kanske inte så lätt att ha alla dem hemma. Nej. Men så som jag jobbar, jag spelar piano och jag sjunger. Det kan jag göra hemma på liksom en sån här liten och en mick. Så många som kommer upp i musikbranschen nu, typ blir stora på TikTok eller whatever, de gör musiken hemma. Ja, alltså jag är inblandad i allt. Och på senare år skulle jag väl säga att hälften kanske jag skriver själv och hälften skriver jag med en co-writer. Och då går man in i studion, typ som den här. Det är så jävla konstigt hur en låt blir till. Så här. Hur fan blir en låt till? Ja, Man kommer med ingenting till studion och sen så går vi därifrån med någonting. Alltså den tanken för mig det är en konstig tanke. För mig är det i alla fall mycket konversation. Så vi sitter så här. Kom, sätt dig. Ni sitter bara här. Liksom. Det här är liksom som... Kan det här bli en ny låt? Alltså, är det här början på något? Och så jag dricker sjukt mycket kaffe. Så först hade vi kokat kaffe och så bara, men fan, hur mår du då? Ja, så börjar man. Så gör jag. Och så, men fan, den här grejen, kul. Men har du hört den här nya låten med den här artisten? Ja, men vi lyssnar på den. Så går man och lyssnar på den. Okej, det hade varit kul att göra någonting i den här världen. Och då kanske jag säger, men typ min EP just nu handlar om att hitta typ en ny motivation efter att ha varit lite låg kanske. Inspirationslös. Och jag lever i en 80-tals powerballadvärld där känslorna är liksom på steroider. Allting är så här stort. Och så bara, men det här är några ackord. Börjar man med några ackord och därifrån så börjar liksom låten byggas. Du börjar aldrig med texten först? Att det kommer något till dig? Att du är så, Det finns en text som det har hänt. Den låten heter Vänner och den texten skrev jag på en semester som en så här. Jag bara, men det är typ poesi tänkte jag. Eller jag visste inte vad det var. Då har det hänt, men annars så börjar det med mummel. Och att man sätter mer liksom tonen för det, eller? Ja, alltså typ vad känns det här som? Shit, det är riktigt svårt att prata om musik. Alltså hur för man att gör jag det. känner hur flummigt allting Ja, och sen låter. hur kommer texten till liv liksom? Vet du vad som, typ den här låten då, senaste låten som vi släppte som heter Hurricane. Så råkar man sjunga ett ord. Typ. Ba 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 bum, Hurricane. Och då bara, Så bara, men vänta, okej. Fan, det låter bra. Hur kan vi bygga en story runt det här. Hurricane? Och då, när jag skrev den låten tillsammans med 2 andra, så för mig blev det så här, okej, men det är något stormigt förhållande. Vi pratar om att det ofta är så här relationer. Men, och den låten för mig blev det så här, okej, men jag vill inte bara skriva om ett vanligt förhållande. Men för mig skulle det kunna vara, okej, men jag har haft lite stormigt när det kommer till mig och min kreativitet. För att för mig är det jätteviktigt att få göra exakt det jag vill, det jag brinner för. Och sen har jag haft den här andra sidan som kanske känner att jag måste prestera. Det har gått så bra, det är många som förväntar sig mycket saker. Hur hittar jag den balansen? Och den relationen mellan de två polerna, stormigt. Ja. Och då har jag liksom skrivit det fast som om att det är ett par istället. Coolt ändå. Ja. För att till slut, man kan ju inte bara ta sina egna stories. De är ju slut. Ja, De har du redan gjort, eller? den storyn som kanske folk vill höra av mig, den är slut. Alltså den här när jag gör slut med en tjej och är ledsen. Den låten kan jag skriva så att du känner det, men jag tycker inte det är kul. Nej. För att jag har redan gjort det 2-3 gånger. Men vad jag kan göra är att skriva en story som är, eller typ metaforiskt skriva om någonting som du uppfattar är att jag har gjort slut med någon. Förstår du? Och för mig är det lite som en lek. Typ att jag måste hitta ett sätt och så här, okej, hur kan jag göra det här kul för mig? Men jag vill ju ändå någonstans att det ska landa hos publiken. När började du göra musik? Typ när jag var 16 kanske. Min första låt var en kärlekslåt. Till en tjej? Ja, men som jag aldrig vågade spela för henne. Gjorde du inte? Nej. Varför inte? Och jag vet att sista raden var så, alltså det var så sjukt! Minns du Akon? Han hade en låt som heter Locked Up. Som handlar om så här, att han är inlåst. Men jag hade den instrumentalen. Och så typ sista raden var något så här, typ, det är viktigt att det här sker med ärlighet. Det är därför jag skriver detta kärleksbrev. Typ. Mina första låtar jag rappade dock. Första 3 åren typ. Så började jag sjunga mycket senare. Och det är också därför jag typ än idag, det är som att det sitter kvar i mig att så här, jag ser inte mig själv som en
sångare. Nej. Jag ser mig mer som en artist som använder sång som liksom ett instrument bara. Jag gillar att skriva texter som man kan typ se filmsekvenser framför sig när man lyssnar på det. Men du visste alltid att det var artist du ville bli? Nej, faktiskt inte. Det känns som att det kom som en riktig sån höger. Smäll. Vänster-höger. För jag ville bli fotbollsspelare. Jag spelade fotboll jättelänge och på en ganska hög nivå tills jag var 16-17, hittade musik och sen så gjorde jag någon slags så här overlap. När flyttade du till Stockholm? Ja, men ganska direkt efter gymnasiet, så jag var 18 typ. Jag fyllde sent, så jag var nog 18. Men då var det på grund av musik eller bara att du ville flytta? Nej, det var på grund av musik. Och då hade jag fått kontakt med några killar som gjorde musik härifrån. Flyttade upp och 1 år senare så släppte jag mitt första album. Du gjorde ju musik under en lång tid, tog en paus och den pausen var på? Typ 6 år. Varför blev det en paus då? Men den första plattan släpptes med ett bolag som jag hade ett kontrakt med. Där vi bara inte kom överens. Och det gjorde att jag inte kunde släppa musik. Och det drog ut på tiden. Så då behövde jag inte kanske ta ut 6 år på tiden. Men jag började pyssla med massa saker som var något helt annat under den tiden. Började må väldigt dåligt över det. Och saknade att göra musik och kände att shit, jag måste ju, det är min passion i livet. Men var tanken där när du gjorde uppehållet att du bara, jag skiter i det, jag kommer inte göra musik mer? Nej, alltså det var var en konstig grej. Det var, alltså, det var inte som att jag tänkte att jag skulle ta en paus. Det var så här, vi fastar i kontraktet. Ja, vi försöker boka ett möte. Okej, det tar 2 veckor. Så bara, men advokaten tar 1 vecka. Och så bara, helt plötsligt så bara hade det gått 6 år, jag fattar inte. Det var helt sjukt. Det var inte som att jag slutade liksom aldrig försöka ta mig ur kontraktet. Nej, utan jag kan än idag inte fatta hur tiden flög. Och det var därför du då började göra något annat? Började göra något annat ett tag? Ja, men jag behövde sysselsätta mig själv. Jag är rastlös. Ja, och tjäna pengar, I guess. Ja. Under tiden som du... absolut. Och sen började du göra musik igen. Och när du började då efter de här 6 åren, vad var det för år då? 2017 tror jag. Och Så mycket bättre var 2020? Ja, slutet av 2020. Ja. Och då kan jag tänka mig att det blev ett supergenombrott. Även fast du liksom var känd och så innan. Ja, men och kunna jobba med musik länge liksom. Ja, men jag tror att innan så var jag känd för en viss grupp av människor. Men i Så mycket bättre så blir det ju liksom... Vart du än åker i Sverige så är det liksom... Folk fotar dig när du äter. Typ. Det är så sjukt. Hur kändes den? Precis. Hur kändes den över en natt-känslan? Jag gillar inte det faktiskt. Nej, jag gillar verkligen inte det. Alltså, jag gillar liksom... Du kom ut på gatan och var så, vad fan har hänt? Ja, jag slutade faktiskt gå ut. Ja, du gjorde det? Ja, för att det var som att över en natt så var det liksom, man kan inte gå någonstans utan att... Det var så hysteriskt på något sätt. Alltså jag vill ju fortfarande så här, jag vill vara en artist som är framgångsrik för att ju mer framgång jag har, ju större saker kan jag göra. Ju mer budget har du att göra coola saker live. Alltså jag brinner för att skapa saker. Och för att kunna skapa större saker så behöver du bli mer känd. Men just den här att bli igenkänd. Att kännas att man är så här en property of typ entertainment. Typ om jag sitter och äter och du typ sitter och filmar mig. Jag tycker det är både respektlöst och det är svårt för mig att typ hata på. Ja. Men det här måste ju vara några av dina mest spelade låtar fortfarande. Ja. Alltså, och jag tror att det här blir också låtar som är så här, de här kommer jag aldrig bli av med. Nej. Eller du vet. Hur mycket gillar du dem själv? Jag älskar dem. Vad drömmer du om? Finns det någonting fortfarande som är så här, fan det här vill jag göra? Musikaliskt? Inte som ett mål. Nej. Inte som ett mål faktiskt, utan jag tror att alltså min dröm alltid och från att jag typ började göra musik är att kunna göra det så länge jag vill, på mina villkor och så stressfritt som möjligt. För att göra musik för mig är någonting som jag skulle göra även om jag hade ett annat jobb. Ja. 100% liksom. Och att kunna leva på det är otroligt. Och det är sjukt fett att ha en så stor publik att när man, så vart vi än åker i landet så är det folk som är där och vill lyssna på det. Det är helt... Men det måste vara så det är obeskrivligt. Men vart ser du dig själv om 5 år? Alltså, du är 35 nu. Ja. Då är du 40. Alltså jag trodde inte jag skulle hålla på med musik så här länge. Nej, alltså redan 35. Nej, för att jag vet inte, det känns som att jag kommer från hiphop också och lyssnat på det hela mitt liv och där slutade man liksom vara, om du är rappare, it's a young man's game liksom. Jag hade tyckt att det var fett att vara den där personen som Håkan Hellström är, som kan spela på Ullevi en gång om året och bara götta och bara sig. Fyller liksom. Upp det hela tiden. Ja, det hade jag tyckt var skitfett. Om 5 år så hoppas jag
att jag fortfarande älskar att göra musik och att omständigheterna inte tar det ifrån mig. Typ. Men vad drivs du mest av? Då drivs du kanske inte mest av pengarna, eller? Nej, det är liksom sist. Skapa. Typ. Ja. Att skapa är någonting jag gör varje dag, vare sig det är liksom nödvändigt av mig eller inte. Eller vare sig jag har ett album, whatever. Om du fick liksom rangordna från pengar, bekräftelse och själva bara njutningen i skapandet. Då skulle jag säga, alltså skapa är roligast, bekräftelse nummer 2 och pengar sist. Jag tror att under en tid, speciellt då när jag skulle bli pappa, så var det nog en fråga som jag brottades med. Att, okay, men hur ska jag placera mig själv i de här tårtbitarna? Jag har liksom mig själv, min son, min karriär, min flickvän. Så hur stora ska de olika tårtbitarna vara? Jag trodde nog att jag skulle kunna fortsätta ganska 100% på allt. Den största lärdomen med att få barn är att du måste verkligen begränsa dina olika timmar för att det ska kunna gå runt och att du inte ska bli dum i huvudet. Jag kan inte se det som ett nederlag för att det är omöjligt. Alltså det känns omöjligt för mig att vilja jobba som jag gjorde innan och liksom sträva på det sättet. Det är omöjligt och jag gör mig bara själv en otjänst. Känner du att det blev en kris när du skulle få barn? Alltså att man hamnar i en liten livskris? Jag trodde den skulle vara större, mycket större. Nej, alltså, jag vet inte, jag tänker mycket, jag läser mycket. Det känns som att jag försöker ta hand om de tankarna. Så jag har haft absolut de tankarna. Kan inte vi få lyssna på någon låt? Ja, absolut. Din nästa låt? Okej. Får man det? Det kan vi nog lösa. Det vill jag göra. Premiär. Ja. Och det är superexklusivt. Oj, vad trevligt. Ja, Okej, let's do it. Men nästa låt då heter Tillbaka till dig. Du ser stora runda där i mitten. Du får liksom äran att vara... Oh my god, control room. Ja, exakt. Ja, du behöver inte vara blyg. Det känns som ni lyssnar högt. Sitter du här och njuter då? Så. Jo, men för jag tänker på... Alltså, det är så sjukt för att så här, det här är en produkt, den ska ut, den har ett seriöst omslag, det är liksom... Men jag har spelat in den på Rafaels liksom, golv. Förstår du? Alltså, tycker du det låter konstigt? Alltså, nej. Du hör ju rösten. Förstår du? Den är lugn, rösten är lugn. Den är lugn. Tänk rummet framför dig. Jag sitter där på golvet. Tack. Men det här för mig är så sjukt. Du sitter alltså då hemma, sjunger in det här till inget sound? Eller lyssnar? Eller? Nej, då har jag piano. Sitter du och spelar själv då? Ja. Ja, den var vad roligt riktigt bra. Tack så mycket. Den kommer att bli en riktig hit. Tack. Ja. Fan vad fett. När man har fått en vibb så hör jag ofta den färdiga låten ganska tidigt liksom. Nu vill man ju bara höra mer. Okej, 10 snabba innan vi ska hem till dig nu då. Ja, okej. Vad är det första du gör på morgonen? Första jag gör på morgonen, går på toaletten och gör min hudvårdsrutin. Det gillar jag ändå att höra. Vilken är din sämsta vana som du vägrar sluta med? Som jag vägrar? Alltså man har något så här som det är lite dåligt men jag gör det ändå. Alltså jag röker då och då. Ja, och det går liksom emot min... Ja, allt annat. Ja, förstår du? Jag blir alltid jättebesviken när jag gör det. Men Faktiskt. Men du fortsätter ibland. Ja, det gör jag. Vad beställer du alltid hem för mat?
om du beställer hem? Jag äter typ en typ av lunch varje dag och det är kycklingbulgur. Från en specifik restaurang? Ja, eller det? Från Reload. Favoritmaträtt förutom den då? Som du kanske äter hemma? Ja, men någonting med pasta skulle jag säga. Typ pasta, köttbullar gillar jag. Riktigt långputter. Favoritsnacks? Torkade mangos. De här grönvit förpackning. Ja, de är exakt. dunder. Men är du en söt eller salt person? Nej, men en söt skulle jag säga. Men jag Hellre är godis än chips eller? Ja, absolut. Men när jag käkar godis så gillar jag de här salta liksom, lakritsprylarna. Favoritdryck? Kaffe. Och alkohol? Favoritdrink är... Ja, eller liksom öl, vin? Nej, men alltså... Nej, det är rödvin. Enkelt. Såklart. Ja. Vad är det dyraste du har köpt? Klädesväg. Köpte en Dior-jacka som jag hade när jag spelade i Avicii Arena. Den var skitdyr. Som en gång. Ja, på det Då är den ju jävligt dyr. Vilket beslut i din karriär har gett dig mest energi och vilket har gett dig mest pengar? Mest energi. Alltså typ min första hit, Jag gråter bara i regnet, så vi skulle spela in den videon och det var att jag skulle sjunga låten live. Jag gillar inte hur jag låter live så jag satt och skulle skriva ett jättelångt mail till varför vi inte skulle göra den här idén. Och sen så suddade jag allting efter ett tag och bara okej, men vi kör. Och det är det bästa valet jag har gjort. Och det har också så här, det sitter kvar i mig så länge och har gett mig sjukt mycket i hela min karriär. Och vad sa du, det som har gett mig mest pengar? Ett beslut, jag vet inte, alltså att tacka ja till Så mycket bättre. Vad är det bästa och det sämsta med ett offentligt liv? Det bästa det är att på vissa sätt så blir liksom, det blir lättare att liksom fixa ett bord någonstans om man vill. Man kan slänga med namnet lite grann så ja, ibland. och jag är sjukt liksom, jag tycker det är jättepinsamt men det blir ju lättare. Och vad sa du, svårare? Eller sämsta? Ja, sämsta med ett offentligt liv. Ja, att det är offentligt. Att det blir mindre privat. Man går på café. Du gillar inte riktigt det där? Nej. Inte min. Det är inte din grej. Vad är du mest rädd för att människor ska missförstå dig med? Bryr du dig mycket om vad andra tycker om dig? Ja, det skulle jag göra. Alltså, jag tror att det är svårt att inte göra det. Liksom. Sen hur man reagerar på det är liksom en annan sak. Att säga första liksom, om någon säger någonting, att inte liksom instinktivt, att det bara rinner av. Det tror jag det är ganska få som faktiskt så här känner. Men sen hur man hanterar det är en annan sak. Typ om du ändrar dina val på grund av vad någon annan tycker. Det skulle jag inte göra liksom. Men inget så som du har känt dig missförstådd i? Eller så här, så är inte jag? Alltså nej, alltså, jag tycker väl det är jobbigt att bli missförstådd i så här värdegrunder typ. Det förstår jag. Alla dem. Ja. Och som artist tror jag inte liksom, det is what it is typ. Det är mer mig som privat. Ja. Jag är ekonomisk men jag är inte snål typ. Utan tvärtom generös. Och det kan vara någon sån när någon känner typ, men jag tror att han är snål. Det är otur. Ja, jag vet. Min pappa som blir väldigt så här besviken. Ja, det måste Typ kännas generöst. Ja. På en bro i Paris finns ett lås med ditt namn bredvid mig. Vet ni hur modigt det är nu för? Hur länge har ni bott här? Nu är det 1,5 år tror jag. Ja. Och vad gjorde att det blev just här? Det är ju ändå väldigt speciella lägenheter. Det känns ju lite storstad, New York. Jag fick ju slåss för att ta sig hit. Ja, för att vi bodde i en sekelskifte innan. Alltså våran känsla är så här, vi vill komma hem i någonting som känns som vårt eget. Och det ska kännas liksom speciellt. Och så valde vi de här som känns som att alla ser likadana ut. Men det var för att vi fick en unge och han behövde liksom en stor hiss där barnvagnen får plats. Ja, just det. Det är det. Så här har vi då ett sovrum. Här är vårat. Jag tar för mig. På tok för stora sovrum. Ja, det är väldigt stort. Det är otroligt så jag vet liksom inte vad man ska... Alltså vi har ju tryckt in då ett skrivbord här men det är ju som motvilligt. För man vill ju inte sitta och jobba där man sover. Nej. Och jag vill inte sova och se mitt jobb. Nej, exakt. Man vill inte ha det där. Men du behövde ha någonting där, kände du? Så jag har haft min studio här. Så när jag gör typ demos hemma så jag har haft det här. Men det har också varit ganska tråkigt att vakna och kolla på det. Typ. Ja. När kommer ni flytta vidare då? Jag antar att ni... Alltså vi var på visningar igår. Det var ju typ lite jobbigt att vara på det. För att då vet vi också att vi vill ju flytta härifrån. Ja. För att ni vill ha större, eller? För jag vill åt den här känslan att när jag kommer hem så känner jag det känns som att jag är hemma liksom. Förstår du? Alltså jag vill komma hem och bara... Du har inte den här? Nej, jag har inte det. Det känns så. som att bo på ett hotellrum liksom. Anledningen var ju för att det ska vara praktiskt att flytta hit. Och det har det varit. Men nu vill ni hitta ett riktigt hem. Ja, alltså. Ja, och så här har ni ett härligt litet vardagsrum. Jag kan gilla att sitta i soffan. Det där är mitt hörn liksom. Jag sitter och skriver. Ja, men både skriver men typ jag kan skriva så här. Jag brukar skriva några minuter dagbok på kvällen. Då sitter jag där. Om jag jobbar hemifrån typ jag kan sitta och göra ekonomin där. Det tycker jag är ganska nice. Men att kolla på TV, det är typ jag vet inte, jag tycker det är
ofta slöseri med tid. Vad är det du skriver i din dagbok? Alltså hur dagen har varit eller? Nej, alltså just nu så skriver jag typ jag försöker hålla koll på vad jag har lärt mig under dagarna. För att det är ganska svårt så för mig är det sjukt viktigt att utvecklas hela tiden. Och att bara liksom inte reflektera över vad jag faktiskt har lärt mig eller liksom vart jag har tagit mig någonstans, så blir det som att man glömmer bort det. Så nu så jag försöker skriva varje kväll och sen så typ en gång i månaden bara läsa igenom det. Och det kan vara små saker. Idag lärde jag mig whatever. Det går inte på något litet. Men... Och så bara känner du att utvecklingen går framåt. Ja, exakt. Men det är bra att påminna sig. Jag tycker det är också bra att skriva saker man är tacksam över eller vad som helst. Bara för att samla ner det. Ja. När kliver du upp? Innan 6 i alla fall. Typ 5:30 till 6:30. Och då är det inte för att han har vaknat utan det är för att du kliver upp då själv. Ja. Men jag lägger mig också 9 typ. En riktig baba. Alltså, en riktig gamling har det blivit med. Ja, exakt. Här är vad vi trodde var förvaring, men det här är elektronikskåp. Elektronik, alltså vad då? Nej, jag vet, alltså... Bara massa... Du vet, så här skit typ. Och så får man plats med en dammsugare. Gud, det är som att vara på spa, känner du det, Elin? Alltså det är en liten sån feeling här. Det är väldigt lugnt och härligt. Men jävlar, är det en till balkong här då? Ja. Men gud, man ser ju verkligen också in till folk. Alltså, tänker du på det ofta? Det här sjuka är då att jag gjorde inte det. Nej. Förrän, se den här balkongen som är rakt framför som har typ 2 solstolar som vettar mot varandra. Ja, där bor min kompis. Så du vinkar lite här? Alltså, det är så jävla weird. Det har blivit jättekonstigt. Alltså, jag vet inte hur jag ska föra mig. Jag kan liksom gå ibland så här, du vet. Och sen så vi hade middag för någon vecka sedan och så snackade vi om det. Så här, han bara, det är lite weird, jag ska inte ljuga. Jag och frugan gick och lyssnade typ på din musik. Och så typ, vågade vi typ inte kolla över för det kändes så, allt var så weird. Och jag bara, fan vi känner likadant. Det blir så intimt på något sätt att liksom kunna se varandra. Alltså att se en främling gå runt och typ gå i köket, det är så här, jag tänker inte på det. Alltså, det är otrolig insyn men jag känner inte mig tittad på. Nej. Tills mina polare flyttade in dit, då var det liksom... Då känner du av det. Ja, det är ju liksom som att man vet ju inte vem som tittar på en hela tiden när man går här. Och här, men han har liksom ett eget rum. Ja, Rafael har ett eget rum. Ja, nej, vi behöver ju inte flytta för att... Nej, verkligen utan vi inte. vill ju flytta för att det ska vara personligt. Typ. Ja, men gud, till och med hans rum är så estetiskt spaigt. Alltså bara beige. Ja, jag vet. Vi har Kommer väldigt... ni någon gång ha mer färg? Eller? Alltså vi får massa grejer i färg. Och jag vet inte, de försvinner. Jag vet inte vart de är. Oops, de det är liksom jättekonstigt. De bara försvinner när de kommer in hit. Ja. Men hur inblandade är du i inredningen Här? Det här är min enda inblandning. De här. Ja, men de i här... hela lägenheten. Jaha, i hela lägenheten? Är det fortfarande bara? Ja, det är så det är det. Nej, men... Oj, vilken fin tavla. Tog ni en bild varje vecka? Ja, så den här gjorde jag. Gud vad fin. Det här är en bild varje vecka gravid. Ja. Här då, det här är min favoritbild för att här var vi ovänner så hon ville inte ställa upp på Så det bilden. blev ingen. Men sen var vi Men vänner du igen. är ändå så... Det måste finnas en bild den veckan. Så att... Ja, såklart. Man kan inte hoppa Men sen veckan efter, glad igen. Ja, glad igen. Yes, då var hon glad. Och det är kul för då kan man liksom verkligen... Och du, vad håller du i här? Det där är hans första Jordans. Och där är hans... vad heter det? Nalle. Skulle ni vilja ha fler barn? Ja, jag vill nog ha ett till barn i alla fall. Så man blir liksom... Har du alltid velat ha barn? Ja, jag har alltid velat ha barn. Lätt. Men nu har jag också förstått typ att Rafael blir ju rätt ensam om han är själv. Jag har ju haft massa liksom, kusiner och bröder. Men Sonja har varit ensam barn. Så då märker man skillnaden i liksom... Märker du skillnader på er? Ja, men i våran önskan typ. Jag har nog aldrig så här, reflekterat över det. Medan hon är så här, det är jätteviktigt att Rafael har syskon. Ja, hon känner då, så. Ja, och då har jag fattat så här. Ja, jag fattar. Det är bara för att jag är så himla van vid att ha typ 12 pers runt mig. Vi var ett helt crew liksom. Ja. Jag tänkte ta mig en titt i din kyl. Ja, varsågod. Det är en liten grej som jag brukar göra. Har du något du skäms över? Här var en frys. Nej, jag tror inte det. Nej. Du bara... Vad har jag? Frukt? Ja, verkligen. Fruktfat, lite... Lagar ni mycket mat? Nej, typ inte. Vem av er lagar mat? Det är jag. Är det någonting som alltid måste finnas i din kyl? Cola och Mino. Ingen reklam heller, men de är helt otroliga. Champagne är viktigt. Det måste alltid finnas en kyld för man vet aldrig när det är dags att fira liksom. Verkligen. Eller man får besök eller vad som helst. Ja. Är det här dina eller hennes eye patches? Ja, det är inte mina. Nej.
Men jag har ändå testat dem ibland. De är sköna. Alltså jag känner att man går in i ett sånt här mode när man är här. Det var massage. Exakt. Alltså vart är massagerummet? Så känns det. När ska man gå in till... Ja, men vi pratar om att köpa en massagebänk faktiskt. Vi har passat. Har du liksom städat Alltså, för nu eller är det så här städat? Nej, det här la Sonja fram. Hon bara, man måste alltid bjuda på något. Jag bara, det känns som att vi liksom har... Nej men gud, du ställer tillbaka. Vill du ha eller? Alltså verkligen så. Vi Vill du ska ha, inte eller? bjuda på någonting. Här vill du ha. Det är bra. Varsågod, ta en. Nu skäms jag. Hon Ja, kommer skämmas hon när kommer ser bli det. så... Hon kommer Vill du tycka det också är ha? Okej, vet du vad? Jag lägger tillbaka den här. Varsågod. Att hon var så, Vilken man måste bjuda på någonting. Man måste smäll ha det på fint. fingrarna alltså. Och du bara ska ställa in ditt skåp igen. Nej men alltså, när jag berättade för min son... hon vet liksom, vem du är på dina shows väldigt väl. Liksom. Och när jag sa att du skulle komma hit, då blev hon så här, shit, vi måste städa och städa. Jag bara, det är alltid städat hos oss. Alltså det är alltid. Så här ser det ut hos oss. Så för mig när hon typ tar fram 2 sådana här så känner jag typ som att vi försöker för mycket. Älskling, du vet, det är lugnt. Det är alltid så här visningsredo typ. Men hon är väldigt liksom, hon har moppat idag. Liksom, klockan 8 på morgonen. Jag bara, varför? Vi moppade igår typ. Men gud, är ni båda så städade av er? Nej, inte... Eller jag trodde att jag var det tills jag blev tillsammans med henne. För då märkte jag att det finns levels to this shit. Förstår du vad jag menar? Hon är så. Hon är... Det får inte ligga fram. Alltså... Okej, det ändrades lite när vi fick barn. För det är omöjligt att hålla. Men det är Men det är petigt. typ så här. Det är Blir du stressad när du kommer hem till folk som har röjit? Ja, Alltså... Ja, jätte. Ja. Det är det som är väldigt kul med när vi är hemma hos folk. För alla är ju extremt olika. Vissa städar ju jättemycket. Vissa skiter ju i. Och det är ju jävligt kul att se hur olika man är. Vi är ändå out and about mycket. Man så här, på konserter är det en sån tydlig sak. Där det är mycket så här om du har en spelning. Sen att komma hem, det måste vara mitt lugn. Typ. Men jag kan vara hos polare och känna liksom att både jag och Sonja kan gå och plocka. Ni börjar så. Ja, men typ när ni la jackorna på golvet där inne så fick jag lite så här. Du fick lite stress. Ja, var ska vi lägga av dem? Ska vi hänga upp dem kanske? Så ska vi se. Ja, då ska vi se. Ska vi ta oss in till badrummet eller? Ja. Här är också som ett litet spa. Alltså kolla, här är också spa-morgonrockarna redo. Så man kan hoppa kolla. i varsin. De hänger så här. Alltså det är inte liksom, jag försöker inte spela ball här. De här hänger så och vi använder dem. Ja. Men också så på galge. Du har inte bara hängt det på en krok. Ja. Och här är små handdukar. Med vikta. Men det är inte jag som har Står du vikt dem. viker dem? Nej, det är inte jag som viker de här. Ja. Hur mycket här inne är ditt och hur mycket är här inne är hennes? Den här är min och den är hennes. Ja, ni har Ja, och det där är typ... gemensamt eller? Ja. Vi behöver prata SPF. Nu går vi mot vår och sommar och då kanske det blir mer självklart för många att börja använda SPF. Men ni vet att även på den gråaste dagen så ska man använda SPF. Och den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Eucerin och jag ska visa er ett riktigt hack. Eucerins nyhet Sun Oil Control Daily UV Serum SPF 50+. Så den här är då ultralätt som ett serum på huden och inte som en tjock kräm. För jag tror många gånger när man väljer att inte använda SPF så är det kanske för att det blir för glowigt på huden, det är för tjockt, det kanske blir en vit hinna och så vidare. Så man vill hitta någonting som är precis som sin vanliga hudvårdsrutin. Och den är också lite matt i hur den blir på huden, vilket är perfekt för många killar. För jag upplever att många kan känna att SPF kanske blir för glowigt på huden och att man vill ha något som är lite mer matt. Och då har man det här. En annan grej som är ett stort hack, det är att man måste ju återapplicera sin SPF. Det tror jag också många glömmer. Det räcker inte bara med att göra det på morgonen och sen gå hela dagen och ha samma solskydd, utan vi behöver återapplicera för att kunna vara till exempel ute i solen. Och när man använder då ett sånt här mattifying serum så är det perfekt att göra över ditt smink. Jag kan annars uppleva att det kan bli lite det här greasy och det kan bli lite flottigt på sminket, men här kan du så enkelt göra det bara genom att ta ut det på handen, dutta lite på fingrarna och dutta i ansiktet, eller typ på en sån här sponge så kan man ta den och dutta över sitt smink och sminket sitter där. Man kan till och med få en härlig lite mattifying känsla, att det blurrar ut
över sminket mer än här. En sak jag verkligen tog med mig från Korea, det är ju hur mycket solen skadar huden. Även på den gråaste dagen ute så får vi ju solen tränger igenom molnen och ger skador som pigmenteringar, fina linjer och så vidare. Så att vi vill ju verkligen skydda huden hela tiden, och jag har blivit så mycket mer noggrann sen jag var där och gjorde de här analyserna. För då ser man verkligen vilken skada det gör, och då vill man inkludera SPF varje dag för att undvika det här. Jag har länkat till produkten här under, så gå in här och kika. Och hörni, lova varandra nu att vi blir bättre på att använda SPF även de allra gråaste dagarna och återapplicera. Är du intresserad av beauty? Alltså jag är mer intresserad av resultatet. Det är för det jag är intresserad av. För att när jag var tonåring så hade jag väldigt dålig hy. Jag hade akne liksom. Sen så har det gått i vågor lite grann beroende på vem jag varit tillsammans med. Men det är de som hjälper mig. Ja, för det här är så roligt för att vi pratade om det här igår med några kompisar. Hon bara, du måste fråga vart killar får tips. Hon bara, för det tänker jag ofta på att tjejer, vi tittar väldigt mycket på beauty, ofta i alla fall. Men vart får liksom killar sina tips? Ja, men exakt. Är det då sina tjejer eller hur liksom... För första gången när började du intressera dig av beauty? Så jag och min tjej, vi drog på en... Första året så sa hon ingenting till mig. Det var så här, du vet. Nykär, jag gillar dig som du är. Sen efter ett år så här, kanske ska kolla in liksom fukten på din hy. Vi gick till en ansiktsbehandling. Och då kändes det som att jag typ blev uppläxad av den här tjejen som bara, shit, du behöver fixa din hy liksom. Jag bara, hur känns den då? Hon bara, typ som sandpapper. Och då tog vi tag i det, och sen så fick jag mina första, så att det här är ditt första 3 steg. Och sen då typ tillsammans med Sonja så hon brukar köpa allt, och så brukar hon fråga mig typ, vad tyckte du om ansiktsvattnet? Och jag sa, nej men den typ, jag gillar inte lukten eller doften. Och då köper hon en ny. Men gud. Eller så här, ofta, den får ju ta slut liksom. Men så köper hon en ny. Och sen så har det liksom byggts upp till en, nu vet jag inte hur många steg jag har, men så här, de här produkterna gillar jag. Men när du var yngre och hade dålig hy, tog du hjälp för det då eller vad gjorde du? Nej, det var jättepinsamt tyckte jag. Så att jag var ju liksom, och det var också så här en tid, alltså då fanns inte tutorials på YouTube. Nej. Eller typ dina program där man kunde så här, nej, exakt. Det var inte samma sociala medier som man kunde hitta. Så jag var ju typ så här, jag var tvålkillen som bara typ tvättade 8 gånger om dagen för att det skulle bli bra liksom. Men det blev skitdåligt. Ja, det blir bara värre. Sämre liksom. Men hur länge hade du tills det började bli bra igen? Typ hela högstadiet och typ lite gymnasiet. Så 4-5 år. Ja. Tyckte du det var jobbigt? Ja. Och det sitter ärr i mig idag. Ja. Det är sjukt. Jag vet. Alltså jag kan liksom, jag kan känna av det än idag när någon så här, om jag står och kollar på dig och du typ kollar, jag vet exakt samma. Om jag ser att dina ögon flackar här, då är det så här, shit, har jag någonting här? Och då är det så många år sedan, men det sitter kvar. Nu är det bättre. Om jag vet att jag har den här, då är det så här, jag vet hon kollar på den. Men typ, om jag inte vet så kan jag säga, shit, har jag någonting jag inte har sett? Och det gillar jag inte. Förstår du vad det är? Ja. Du får se the magic. Det fortsätter i spa-temat. Ja. Vad tycker du är spa av det här? Allt. Alltså, nej, men det är så, de här dels, fint. Ja. Väldigt prydligt uppställt. Jo men också helt ärligt, alltså, men det här brukar vara så, men de här har hon ställt. Nu ser jag att det är fel ordning här. Oj. Hon har ställt det efter en ordning. Ja men, jag vet inte, men hon har ändrat på det. För jag gillar när de står i stegen, förstår du vad jag menar? Ja, så du kommer ihåg allting. Ja, eller så jag minns ju ändå liksom. Men, den här brukar jag inte ha. Vet du vad, den här är en sån som jag inte gillar just nu. Nej, men kommer du ihåg vad din första beautyprodukt var? Vad du började testa? Alltså nu i vuxen ålder tänker du? Forever? Ja, alltså jag vet faktiskt exakt hur den ser ut för att alltså vad sjukt det här är. Jag var så påverkad av min hy. Jag kan inte minnas vad den heter, men jag vet att det var liksom en sån här limegrön ask som var typ en skrubb. Okej? Det var det första jag köpte, och jag vet att jag var så här 15 då. Så tog jag cykeln till stan och jag tyckte det var så pinsamt att gå fram och köpa den här. Att jag liksom kunde stå så här, stod bakom de här hyllorna och så kollade jag typ så här, okej, är det, du vet, vilka är här? Typ. Kusten Clark. Ja, och så bara så här tog jag den och köpte den. Men den gjorde det bara värre för det var bara en skrubb. Så min hy blev jättetorr. Hur som helst så, väldigt länge sedan jag tänkte på det minnet. Och då bodde du inte i Stockholm? Nej. Jag bodde i Uddevalla. Men och jag tror att det nästan var så här, va? Jag spelade fotboll, det var väldigt grabbigt. Alltså typ, tvättade du ansiktet? Konstigt. Alltså så, är du bög? Ja, men att typ. du har en produkt med dig?
Man ska ha dubbeldusch typ. Ja. Och Axe. Ja. Annars så... Därför älskar jag att det har gått framåt. Okej, men den där Clarence-rengöringen, den gillar du inte? Vad heter det? Clarence? Jag gillar inte doften och den är typ som en skum. Så jag gillar när man tvättar att det är typ lite så här. Det känns som att man blir ren, obviously. Ja, men hur ska den kännas då? Som en gel? Typ, ja, lite mer gel och när man liksom gör så här så känns det som att man nästan också smörjer in någon magisk... Men allt liksom som du blir influerad av nu, är det Sonja då? Eller kollar du upp någonting själv? Nej, det gör jag faktiskt aldrig alltså. Det gör jag Du vill bara ha ett aldrig. resultat och du skiter i vad det är som tar dig dit? Ja, faktiskt. För att jag vet, alltså jag kan säga till dig, jag vet inte, alltså jag känner inte igen något av de här märkena på så sätt egentligen. Jo, alltså jag ser den här loggan typ när jag går på Åhléns. Ja, och du bryr dig inte om ingredienser och så? Alltså du har inte så stor koll vad det gör? Nej, så. Nej, jag litar på att hon, du vet, har min rygg i det. Och sen då tar du den där tonern. Gillar du den? Ja, det här ansiktsvatten, eller hur? Ja, den här gillar jag jättemycket. För den, alltså den har en bra doft typ. Och, Det är så kul att höra killar prata om beauty. Bra doft. nej men typ, det tycker jag är skitviktigt. Doft är alltid en så här. Den här grabben, det är efteråt då. Det är min favorit. Är det så? Vad skönt du vet. Det här är också, nej, den här är också en av mina favoriter. Vet du vad, jag trodde inte jag skulle vara så här intresserad av att snacka om det här faktiskt. Men typ Jag känner att du brinner för det här nu. jag gör det faktiskt. Vad jag gillar med den här då, innan du säger något, det är att jag får lite så här. Jag gillar när min hy ser lite olja ut. Jag vet, glow. Alltså, det ser ut som att man är på bra humör. Ja. Så ibland när folk säger så här, det ser ut som att du inte har sovit, då har inte jag lagt den här. Nej. Och jag har glömt den eller någonting har hänt så här. Något har hänt, jag hann inte Men med. vet du vad jag gillar med den här? Jag gillar när jag har samma, det här är min turné. Necessär. Portmonnä eller vad säger. Och i den så har jag liksom en sån fast liten. Och det älskar jag med att jag hittar den som favorit men den finns också i den lilla. Jag brukar så här när det är... Stashar upp. Ja, då passar man på. Och grejen är, vad heter det, Sonja hon är så här, nej men det blir så dyrt. Jag bara fast, alltså jag gillar att vara ekonomisk också. Köper vi nu och så köper du liksom 5 stycken, då har du både, kolla här nu, kolla här, slut. Visst? Jättejobbigt om jag ska säga till Sonja, kan du köpa den 57 arbetsdagar, leveranstid, du vet, och sådär. Så är det bara att öppna en ny fräsch. Ja. Men också att Sonja, kan du köper den inte själv då eller? Hon måste klicka hem. Jag vill inte att det ska bli fel. Alltså, nej men jag vet inte. Det är faktiskt en bra... Jag tycker det är gosigt att hon gör det. Jag tror att hon också lite grann tar pride i att så här, den här serien har hon hittat till mig. Och, Hon har utformat det här för dig. ja, men det är en överenskommelse. Men hur duktig är du på... Du gör det här varje dag? Morgon och kväll? Ja. Och på kvällen har jag också en... Det här är inte mina nu, för vi fick testa nya. Men ansiktsmasker. Den här testade jag igår. Du kör mask till och med. Ja, jag brukar ha en grön. Jag önskar att jag visste namnet på den. Men de har typ slutat göra den. Hon säger det i alla fall, för de kan inte få tag i den. Jag körde den här igår. Den var... Men är det här som din fuktkräm då eller? För där har du ju då Så på en kväll... Essence serum. Då skulle det ju komma en fuktkräm efter då. Eller Nej, den där? här är min fuktkräm. Ja. Om du menar steg liksom efter tvätten. Det här är min fuktkräm. Fast inte just är den det här. här den med... Nej, det här är inte den med SPF. Men det är den jag brukar ha. Okej. Alltså, varför brinner jag så mycket för det här? Nej men på riktigt, kolla den här. För den är slut den andra och du känner att den här nästan är också slut. Och jag har ingen på stashen. Du ser, nu blir det ju så. Nu blir det 57 precis så. arbetsdagar, Ja, nu ska jag du vara gillar inte utan. Nej. Jag gillar inte det. Så du brukar ha den med SPF? Ja, exakt. För att den här gillar inte jag så mycket. Den är för vattnig. Ja. Och den... Den andra är så bra. Men vet du vad? Den är också så glowy och trevlig. Jag typ såhär, när jag var yngre, innan jag hade den där, så brukade jag alltid bli så brun. Och så bara så kom jag på, shit, jag har alltså i 5 år haft 50 FPS liksom. Ja, det är bra ju. Det är bra. Är du rädd för att åldras? Nej. Det känns som att du har ett väldigt bra hår också. Tack. Ja, men för annars kan ju det vara en svinjobbig grej för killar. Och tappa, tänker du? Ja, och att det kan komma så jävla tidigt. Alltså för många kan det ju komma redan vid 25. Ja, nej det Det är ett jobbigt steg i liksom, vad gör man? Ska man liksom så lägga över håret eller ska man, alltså, eller ska man Det är bara typ raka av håret vi sig? har liksom. Men du har haft så mycket hårlux ju. Men jag tyckte det var kul, jag har alltid haft en specifik look för varje era. Och den här eran jag är i nu har jag bara så här, jag vet inte. Nej. Typ. Så nu ser jag ut som
mig själv höll jag på att säga. Men jag tyckte det var kul och så här, okej, det här är en tydlig blond era, den tillhör liksom den här klubb-ravia-delen. Och sen så, ja, du fattar. Men gillar du att uttrycka dig i utseende? Ja, för att alltså jag gillar ju, när det kommer till musiken så gillar jag att bygga världar. Och att när man liksom lyssnar på musiken så ska det finnas någonting visuellt att titta på som också makes sense. Och den mjukaste Alex har varit den Alex som hade typ en tofs liksom. Som jag för övrigt klippte av och sparade ett tag. Men tills jag kom på att det var skitcreepy. Ja, det är riktigt obehagligt att ha en liten tofs hemma. Men jag hörde att man kunde göra en konst av den, fast någon som gjorde konst av den. Skitsamma. Du har slängt den? Ja, jag tror det. Men där med maskerna då? Har du någon till av de favoriterna där? Du visade den. Nej, den här gillar jag som fan. Det här är skrubb. Ja. Vet du vad jag gillar med den här? Först ett bra doft. Men när man lägger den typ så här svider lite. Ja, så man känner att det gör något. Ja, den jobbar. Alltså det här är ett bra namn tycker jag. För vad min vibb är. Alltså det låter som den här rocken. Ja, jag förstår. Det låter som ett läkarmärke. Dermaceutic. Yes. Men det här känns också lite på den viben. Ja. Men inte riktigt. Nej, den här hade jag fått för att jag hade fått lite extra torr hy. Så då sa Sonja, ta den här. Men jag har inte gillat den här. Nej, dålig doft. Ja, den är inte mal. Alltså... Men luktar inte de där lite så kräm? Ja, fast den här, det finns en balans. Det finns en gräns. Men skulle du någon gång gå in på alltså så Åhléns själv och gå runt och så undra vad jag ska köpa? Alltså jag förstår typ inte hur man gör det. Nej, jag förstår. Alltså, vart ska man går börja? man bara efter doft då eller? Alltså typ om du ska köpa en ny sån här. Ja, men vad går du på? Jag vet ju vad jag skulle gå på. Såklart. Men om man är någon, alltså Nej, om du är jag. Det. Ja, vart börjar man? Jo, en då kanske man börjar. En ärlig fråga. Om du var jag, bara worst comes to worst, jag och Sonja, part ways. Typ okej. Jag behöver en ny sån här för att alla de här påminner mig om henne. Hur gör jag? Men antingen så måste man ju gå in till ett specifikt märke, att bara bestämma sig. Okej, nu gillar du Dermaceutic. Ja. Eller du har gillat. Du kanske inte vill ha det då. Du måste helt byta. Alltså du kanske helt måste break free från allt. Då tänker jag att antingen så går man till ett specifikt märke, säger hej, jag behöver en rengöring. Vad har ni? Och så tar de fram en och så doftar ju du. Nej, gillar inte doftar. Men man rengör inte på stället. Nej. Eller vadå? Att de börjar testa rengöring? Ja, men hur ska jag veta om den är bra eller inte? Om jag inte kan testa den. Titta på konsistens lite bara. Okej, jag fattar. Här ser man ju. Det här är inte vad jag gillar. Nej, men jag precis. Ta det har blivit jävligt fel. Men eller så går man väl till ett Kicks och där har de ju alla märken och så går man till någon personal och säger hej, jag behöver en rengöring eller jag behöver någonting. Eller så kollar man liksom på min show eller något. Kan man få väldigt bra tips också. Ja, sant faktiskt. Men det här då? Här har du din stora passion för doft. Ja, alltså den här. Vet du vad det här är? Vet du vad det här är? Det ser ut som en body lotion. Ja, nu har inte jag på mig den idag. Kan man få en liten? Ja. Oj, jäklar. Det här var... Det där var inte du i... Nej. Inte clean överhuvudtaget. Att ha en sån där inte, äcklig liten plupp som kommer ut. Lukta på den här. Det luktar kräm. Vadå? Känner Okej, du? det börjar komma lite. Det luktar liksom... Elin måste... Vanilj? Nej, jag tycker inte det. Nej. Fattar du vad jag menar med Den kräm? är väldigt lugn. Eller vad ska man säga? Precis, det är det jag menar. Den är inte så parfymig. Den var mer så... Den säger inte så mycket. Men Exakt, trevlig. Är det här din doft? Jag älskar den här. Jag älskar det här märket. Men Det jag är så trevligt. älskar den. Är det här samma då? Ja, Om det är måste vara. den med eller utan. För det finns en Fresh lotion. Och Ja, den det här är heter då den. soft Det är lotion. den som jag har fått för... Turnén-necessär. Är den här redo att bara ta nu eller? Ja, exakt. Den är färdigpackad. Den är färdigpackad. Och mina parfymer. Den här måste jag köpa om. Det är bara att så fucking dyrt. Ja, jag vet. De där är inte... Men i den här så är det samma som, det är black tie. Det är min favorit. Den är otrolig. Black tie är väl ändå lite unisexig eller? Det känns som tjejer också har den. Jo, exakt. Gillar. Alltså den här är otrolig. Väldigt god doft. Den här är otrolig. Oj. Men du känner, en tjej kan ju också ha, alltså... Den hade jag älskat. Vad är den andra här bredvid? Det här heter Parade. Och det är min första Celine. Men är Celine ditt dofthus? Ja, exakt. Den rätt här nu. Jag började med Celine och sen så, den köpte jag i Paris första gången och jag fick en typ såhär, varje gång jag använder den så känns det som att jag är i Paris typ, vilket är skit nice. Men jag växte ur den. Så nu har jag haft... Hur växer man ur den? Bytte du era eller vad? Bra fråga, men den var jättetied till en viss jacka jag hade. Det är askonstigt. Alltså men typ, nu vet hur det är. Det är ändå sanning. Man känner en lukt av någonting och så känns det som att den
tillhör det där. Jag är ändå fascinerad att du inte har fler dofter till olika typer av tillfällen. Nej. Känner du att du tar på den där varje dag och du är i samma mode? Jag behöver liksom olika för vad jag är i för mode. Ja, men jag har 2 och det är därför. Black tie ändå, den är min så här, den har jag varje dag. Och det kanske är mer eller mindre. För att jag kan tycka att de är ganska snåla på att sitta kvar. För att kosta så mycket. Men paraden är den som den kan jag liksom, om jag ska på en liten middag eller typ så här, då känns den extra. Typ. Men här rolig grej. Vi satt på en middag för någon vecka sedan. Massa grabbar. Och så började vi prata om parfymer. För att den här har jag tipsat massa utav mina kompisar. För de har kommit upp till mig och bara, fan vad gott du luktar, vad har du på dig? Och sen så kommer det fram att tydligen då bland alla andra, alla så här gatekeepar sina parfymer. De säger inte vad de har på sig. Till och med till längden att på jul så hade mina polare så gömt sina. När deras typ farbröder och whatever kommer för att de inte ville visa. För att de alltid... Va? Och vi testade så. Jag ringde upp sin polare och bara, men du parfym. Han bara, det kommer aldrig berätta. För man vill vara så egen med den eller? Ja, men alltså en parfym luktar ju ändå fett annorlunda på mig. Det gör den. Ja. Om jag tar på mig den där så kommer det lukta olika på oss. Ja. Men jag fattar lite grejen. Att man vill vara ensam om det. Ja. Speciellt som tjej kan man ju ändå inte vara det. För det sprids ju som en löpeld så fort Men en vet du parfym vad? finns. Alltså ska du göra det, då får du köpa... vet du vad? När vi var i Bali för några år sedan, då gjorde vi egna parfymer. Och Det är trevligt. då är det din parfym. Ja. Men typ att gatekeepa en sån här Celine-parfym, Nej. not so cool. Men kommer du nu köpa en ny av den? Eller Ja, kommer nu du håller jag testa på och något väntar. nytt? Nej, jag kommer fortsätta. Jag är inte Och när redo. Nej, du är inte redo. Nej, jag är inte redo. För jag tänker annars som artist och så att man kanske skulle ha lite olika eror. Det känns ju som ni går in i olika... Shit, det är sant alltså. Du tar på mitt artisteri det här faktiskt. Visst? Ja, att du skulle säga, nu är det den här tiden. Nej. I livet. Men vet du vad? Behöver Jag tycker faktiskt att parfymer är rätt tråkigt. Alltså för mig. Du vill bara att Nej, men för att jag vill lukta gott och typ det känns ju som att den också är så mycket för alltså efter ett tag så känner inte jag den själv på mig själv. Nej, jag vet, det är det man inte gör. Det är jävligt för någon annans tråkigt. skull, typ. Är det där din hårprodukt du har eller? Exakt, alltså ibland. Det är bara för att få ner min... Hur ofta behöver du klippa ditt hår? Typ bara 5:e dag klipper jag mig typ. Hos frisör eller själv? Nej, frisör. Men jag har frisör i huset. Så det går var 5:e dag? Ja, typ Helt sjukt. 5-7 dagar. Alltså det är ändå high maintenance. Men det är typ, ja. Har du alltid varit så? Det är ändå att vara väldigt intresserad. Men alltså, vad har jag att syssla med? Alltså det enda jag kan göra är typ att klippa håret. Ja. Och typ Smörja smörja in mig. Förstår du? Jag kan inte göra så mycket. Så, och det är en ganska stor skillnad till hur jag känner mig. När jag har liksom... Alltså fejden måste vara där. Ja, men jag vet inte, jag känner Fan vad mig... jobbigt. Om du nu skulle vilja ha en annan typ av look. Så kommer det ju ett långt mellanparti. Alltså om du nu ska spara ut ditt hår. Då är det lång Jag tid vet. att vara halvful. Och jag tror att... Det blir ju det. Så ska man ha liksom att det sticker ut lite överallt. Då ska man försöka styla det och det är en lång väg. Men och det är väl en rädsla från att när jag klippte av med mitt långa hår. För jag gillade ändå mitt långa hår. Speciellt när jag var utomlands och man badade. Men det var lite såhär Aquaman-vibbar. Men ja, det är precis som du säger. Det kommer vara knas när jag ska göra något annat. Alltså. Ja. Men jag vet inte. Får man väl köra utomlandsflytt, mössa eller liksom. Alltså du vet, det finns. Man får hitta lösningar. Kommer ni göra det någon gång tror du? Utomlandsflytt? Ja. Det tror jag. Alltså jag tror att det som håller kvar vår familj här är min musik. Liksom. Men du har aldrig för musiken varit sugen på att flytta till USA eller någonting? Nej, alltså jag trivs jättebra med att göra musik på svenska. Jag känner mig mest som mig själv där. Men alltså, så här, man kan ju göra musik från... Det finns ju svenska artister som flyttar till Spanien och whatever. Men jag känner ändå... Jag vill avsluta min karriär tänkte jag säga. Men det kanske jag inte alls vill. Men jag vill... Det är någonting jag väntar på. Är det det du tänker? Nej, det är inte nu. Men det är någonting jag vill avsluta här i Sverige. Och sen så tror jag absolut, även om det bara är ett år eller 2 år flytta utomlands. Så här, jag kan inte liksom sitta ner 80 år och bara, jag bodde bara i Sverige. Nej. För mig Det är lite för tråkigt. Du, har du någonting mer här? Linser? Ja, jag ser inte bra. Nej, Nej, gör men, inte det. Sådär halvbra. Aldrig glasögon? Jo. Shit, jag hade nästan velat visa dem för de är horribla. Är de? Det känns som du hade kunnat gjort det till en så snygg look. Är det en bettskena där? Ja, exakt. Jag gör så här på natten. Gnisslar? Jättemycket.
Och Har det den var också hjälpt dig? hon, ja, det var också Sonja som bara, lyssna du gnisslar skitmycket, ska du inte fixa det? Så fixade jag det. I hela mitt liv tror jag så har jag haft otroliga migrän. Jag trodde att det bara så här, att alla hade så. Jag kunde få migrän på det sättet, typ en gång i månaden, en gång varannan månad när jag typ, alltså det svartnar för ögonen typ, jag kan inte stå upp. Och alltid så här stel och bla bla. Så jag bara, fan du gnisslar mycket, gå och testa och fixa det. Skaffade bettskena, det är borta. Är det där din favoritdeo? Den här, alltså faktiskt, jag gillar bara deo som luktar ingenting. Ja, den ska inte dofta något. Nej, gud. Ja. Den doftar en fransk kräm. Ja men Du typ, vet som på franska apotek. det ska liksom bara vara, den ska bara göra sitt jobb Ja. typ. För att det är ändå den här grabben som drar det stora mässet, tänker jag. Det känns som att du också är så alltså så med naglar, är du duktig? Ja, du men håller på. jag brukar hålla så här ibland när Sonja påpekar att, för att jag gillar inte. Men du går aldrig på manikyr och bara så fräscha I Bali gör jag det hela tiden. Här tycker jag det är för Trevligt. dyrt. Ja. Men- Och ni känns också så renlig, det är så tungskrapa. Men det tycker jag är viktigt. Det tycker jag är viktigt. Viktigt. Men det är inte många som har det. Det är bara Nej, för dig. det tycker jag är viktigt. Ja men rengöra mellan tänderna typ. Ja, du är en fräsch person. Ja, men det är Kan bra du att det är öppna renligt. Sonjas skåp en snabbis? Eller har hon Ja. städat där? Jo, det har hon absolut gjort. Det är ändå kul att se. Men en sak som jag undrar här, alltså som jag faktiskt undrar om du kan hjälpa mig då. Ja. Har hon köpt det billiga till mig? Och det dyra till henne Ja. själv. Nej, det skulle jag inte För säga. det dras på samma kort, förstår du? Och jag har ändå funderat, alltså det är inte som att jag kommer googla upp det, men typ, är det likvärdigt? Alltså, är det, Ja, men ganska. är det Hon har jämställt? lite dyrare serum än vad du har här. Ja, Ditt är ganska billigt. ja. Hon har ett här som också är Korean skincare. Men annars har hon lite dyrare. Du kanske borde levla upp lite till de här sen. De här jobbar mer på huden än vad din gör. Här är liksom retinol, hudföryngrande, C-vitamin. Jobbar mer på hennes hy liksom. Men annars ganska likvärdigt. skönt. En liten tan revel. Vad är det för något? Och du vet sån bruntansol. Den här kan jag faktiskt ha ibland. Typ om man ska gå på, var på P3 Guldgalan. Då fick jag en sån och så kände jag mig det är lite skitsnygg trevligt. alltså. Alltså man får bara den här, Glow up. ja. Men vet du vad, jag gillar inte hur det luktar. Ja, jag vet. Och vet du vad jag inte gillar? När någon annan vet att jag har gjort det genom lukten. Ja, jag vet för det kan man ju känna på någon. Ja. Att man är så, någon har Okej. gjort rundansol Ja, här. den är, det förstår jag. Man catchar den. Men du, shampoo och så, bryr du dig om det? Ja, det är jätteviktigt att ha för schampo för att jag har väldigt lätt att få så här torr hårbotten. Så jag har 2 stycken. Vad är det där för någonting? Det är de 2 stora till vänster. Men jag har typ aldrig sett, kan du... Ja, det är Det är typ så här blött där inne, men- frisörs... Frisörshampoo. Ja, Ja, frisörsgrejer. Men vad är det där? Jag har aldrig sett. Och Hur alltså, kommer det sig när jag aldrig har sett någonting? vad heter det? Sim. Alltså de här har löst hela mitt liv typ. Ja, det här är ju dry scalp. Ja, och sen så har jag den här som är, vad heter det? Typ som en mask. Scalp treatment. Gud vad En mask. trevligt. Den lägger du in i botten. Ja, exakt. Och vad heter det? Den Det här är jag en typ grej en som gång i killar veckan gör typ. jävligt fel. Och det är att inte de använder bara shampoo. Ofta. Ja, men den här typ en gång i veckan. Ja, men annars då? Du tvättar bara med shampoo. Ja, alltså kolla här. Jag duschar varje dag, då tar jag bara den här. Du tvättar håret varje dag. Ja, och sen så, vad heter det, tar jag den här en gång i veckan. Jag trodde du var duktig och tog varje dag. Den här? Ja, jag ska men den inte där det är nog tydligen. bara en treatment. Men du tar inte balsam. Nej. Men också, jag gillar inte hur det blir, för då blir håret så här, då kommer mitt asiathår fram jättemycket. Det blir så här sticksigt typ. Aha. Så här. Va? Så du behöver liksom lite texturer? Ja. Du tar inte i något efter, typ saltvattenspray eller någonting så att du får det där? Nej. Alltså den här vaxen typ, den har jag, alltså jag tar det så här. Och så bara typ. Alltså det är inte bara Alltså så. antennerna, förstår du? Det är liksom inte. Jag gillar drar inte på hela. Nej, jag gillar inte. Alltså jag gillar när det är så här. Om man kan ta på det, förstår du? Det är lite skönt sådär. Så att man Lite inte får, mjukt. ja, men så att det inte blir äckligt om händerna. När man liksom uppträder och gör sådana saker, smink. Ja. Brukar du Inte när jag uppträder. Nej, men eller jo, om det är TV. Ja. TV, då brukar jag alltid sminkas. Men, och där faktiskt hade jag nog... jag hade gillat typ att veta mer så här. För att ibland så tycker jag det blir bra, ibland blir det inte bra. Ibland ser jag typ platt ut och ibland ser jag mindre platt. Jag brukar säga gör mig så att det glänser lite. Alltså jag gillar när det är lite såhär... Förstår du? Ja. Nej, men det är typ om jag gör TV skulle jag säga. Så du gör eller ingenting... photoshoots. Ja, men du gör inget hemma själv? Nej. Nej, du vågar inte börja? Nej, men jag tror att det är typ det är ett steg som jag bara...
jag har inte intresset för det, men också typ, jag känner inte att jag har typ tiden för det. Du borde testa det här nya, vad är det heter? Obayata. Alltså typ om det fanns en kräm som jag bara kunde såhär... För det är ju som typ hudvård släppte som de har ut, gjort typ. för killar. Alltså Max okej. Martin och dem. Har ju coolt. startat ett brand som är assnyggt. Coolt. Silvriga, snygga förpackningar. Och då finns det en kräm som du bara kan gå på. Som bara jämnar ut lite, ger lite glow. Och så finns det typ ett täckstift som du, alltså om man vill täcka någonting. Allting är så svinlätt så man kan inte göra fel. För annars kan det ju bli att man ser så sminkad ut. Ja, exakt. Och det är den feelingen man oftast inte gillar då. Ja. Så det borde du testa. Men och typ så här, den här grejen, om jag gör så här då, kommer det synas där då? Aha, mycket. Är du rädd för det? Nej, men bara gillar inte tanken. Nej. Alltså det Att det känns blir obekvämt. smutsig, Nej, men typ om eller? man ligger så här, alltså du vet, man kanske tar en Gör du det tupplur. under dagen då eller? Ja, jag kan ta en tupplur, alltså. Du vet, studion. Typ. Nej men där tror jag ändå inte att det färgar av sig. Nej, jag tror det är för lätt. Alltså det bara ger pytte lite. Jag undrar det här så mycket med killar för att det känns ju inte som att ni pratar lika mycket med varann om beauty. Tjejer gör ju det väldigt ofta. Att man tipsar om grejer och så. Så om du nu inte hade en tjej då? Hur skulle du hitta allting då? Har du alltid haft ett förhållande? Nej, men mina krämer har gått, så de har inte De har tagit räckt slut. under Ja. tiden. Nej, men jag vet inte, det är en bra fråga. Vet du med dina kompisar? Är det så singelkompisar som... Alltså vet du vad, jag kan inte tänka en enda kompis till mig som jag har pratat om så här, vad är det för ansiktskräm typ. Men typ, så de skulle säkert gatekeepa det också och inte säga vad det är de har. Men ja, det är bra fråga vart jag hade gått. Jag har nog gått på YouTube. Jag är väldigt så här, okej. Och så hade jag gått på någon som verkar ha en liknande hudtyp som mig kanske. Och så och bara köpt exakt samma. Ja, jag hade gjort samma sak som Sonja gör åt mig. Ja. För nu är det ju våra 3 bästa. Eller du ska ta dina 3 bästa produkter. Och du bara det är får de välja här 3. 2 plus SkinCeuticals. Förstår du? För nu du har ju nu ringt Ja. till Sonja. Ja, men jag behövde kolla med chefen liksom, vad heter den som då var slut. Som gjorde att hon köpte den här skummiga som jag inte alls... Som inte alls var bra. Det första jag gillar, och det här skulle jag nog säga är min favorit av de här 3 också. Så vi gör så här. Den första då, den heter Simply Clean och den är från SkinCeuticals. Ja. Det är grym alltså. Och vad jag gillar med den, obviously doften. Den är galen. Men när man tvättar, det känns som att den är lite så här gelig typ. Alltså det känns, jag vet inte, det känns Och gött. den blir jävligt ren. Det är också det man gillar tycker jag. Och jag vet inte, jag är inte rätt person att avgöra typ. Nej, men jag vet. Ja, Att man blir väldigt den ren. har jag haft ganska länge faktiskt. 2 då, det är den här. Och det sa jag egentligen förut. Varför jag gillar. Men den här får man en så här skön, man ser lite glowig ut typ. Och den här är en sån här grej, alltså när jag speciellt typ tidigt på dagen, obviously. När du precis har tvättat dig, typ som om man träffar en kompis. Så grabben kan komma och bara, du ser helt liksom redo ut. Du förstår, de har ju ingen aning om Vad du har gjort. För att jag vet ändå att mina närmsta 4-5 killkompisar, de gör inte, alltså, Nej, de gör inte. nej. De har någon liksom ansiktskräm Varför kanske. gör inte killar mer? Jag vet inte. Alltså, Jag har förstår inget du? bra svar ens. Killar kan verkligen levla upp och bli så jävla mycket fräschare och snyggare med så små grejer. Men jag tror, alltså för min del så, min första motivation är att jag hade dålig hy. För då, det kommer sen liksom innan att säga, jag ville förbättra. Ja. Jag hade sjukt bra hy, alltså innan jag fick dålig hy. Och sen så kändes det som att jag förlorade liksom en så här, det var han med bra hy. Så det är ena motivationen. Och den andra motivationen som måste finnas glömde jag bort. Men typ det här att man typ, jag då jobbar som typ artist. Ja. Att det går. Det tänker jag också är en stor Förstår du? grej. Ja. Att du syns mycket, alltså man tittar ju väldigt mycket på sig själv. Är du självkritisk? I hur jag ser ut? Ja. Nej. Nej, du tittar inte på TV och bara fan. Nej. Nej. Alltså det är ju ändå liksom, hoppas att personligheten skiner igenom. Okej, och det här är min 3:e då. Och den hette ju Exuviance. Exuviance, ja. Och varför jag gillar den här är för att den lämnar en så här liten stickande känsla. Och det känns det som att det är små grabbar som är inne och liksom, de är där och jobbar. De ser till att... Enzymerna är där, det är så det heter. Exakt, enzymer. Ja. Och så doftar den gott. Ja men den är ju Topp 3. svinbra och att den tar bort liksom döda hudceller. Ja. Man
fräschar upp huden. Vet du vad jag tänkte göra? Jag brukar annars ta mina 3 favoriter hemma hos någon. Men nu tänker jag att jag tar 3 tips som jag skulle lägga till. Och då hade jag ju tänkt lägga till en rengöring eftersom att du inte gillade den. Men nu har du ju redan en skitbra rengöring. Så då tänker jag så här. Jag skulle ha levlat upp med ett till serum. Det där är ju glow, ge näring till huden, fukt, väldigt snällt. Men ett mer advanced som du använder kanske var 3:e kväll. Då kan du ju ta Sonjas nu då, för att hon hade det jättebra. Är det, alltså du skulle ge mig tips att köpa en av hennes? Exakt. Eller en Antingen skulle jag gjort så här. Antingen skulle jag ha köpt Medic 8s retinol. Hon hade en av dem. Jag skulle ha köpt den i silvertub. Som är en 3 på. För den är liksom den lättaste retinolen. Och retinol är ju det som föryngrar huden. Alltså den hjälper huden att liksom bilda kollagen. Hålla sig ung längre. Minska liksom fina linjer och så vidare. Antingen den eller SkinCeuticals. De har ett C-vitaminserum. Nej. Alltså det är grejer. Du måste testa den. Och den tar man då på morgonen. Den kan du ta varje dag. Du kan ta den först och sen kan du ta den här över. Jaha, så det blir till steg? Ja, tyvärr. Men om du vill levla upp. Det vill jag. För där snackar vi. Att det går in och jobbar. Så den skulle jag ha lagt till. Sen undrar jag så mycket. Fast du har ju den där jättebra med SPF i. För annars, så till alla andra, om man inte vill ha den. Så Veleda Skin Food. Har du testat den någon gång? Nej. Den gröna tuben. Det kan vara svårt med doften där för dig. För att den doftar lite örtigt. Jag måste se. Nej. Billig också. Vad gör den för någonting? Återfuktar, men den ger också exakt samma lyster som den där som du har med SPF. Alltså samma den där, vad var det du sa? Vad var det man kände sig? Men du fick en känsla på huden. Som är ju att den blir lite så glowy, lite lystrig. Men du sa något annat jättekul. Se ut att man är på bra humör. Det är viktigt. Det i alla fall gör den här Veleda. Och det är ett jättebudgetalternativ. Kanske inte till dig, men till alla andra. Att man kan börja testa. Man hade liksom klarat sig med en rengöring, den här och den Veleda. Så inte den jag har nu, SPF-grabben? Men den är ju next level, den är ganska dyr. Men du kör den, för du har ju råd. Man har ju feeling. Ja, du har också råd. Men sen tycker jag också att du ska testa Obayata. Och då tycker jag att du ska testa deras concealer. Det är ju det här Max Martins eller? De har en concealer som är utblandad med en ögonkräm. Så du tar den under ögonen och så jämnar den bara ut lite lätt under ögonen. Alltså det blir ingen färg och så. Det är den. Den är galen alltså. Men det är i alla fall den under ögonen. Den kommer du gilla. Kladdar inte av. Shit vad nice. Så du behöver inte vara orolig när du ska sova lite och sådär. Går du och köper det alltså. 100%. Ja, jag säger till min... Till Sonja, just det. Hon måste ju gå och shoppa. Du, tack snälla för att vi fick vara här. Tack för att ni kom. Ja, det har varit superroligt. Och tack snälla alla ni som har tittat. Så ses vi snart igen. Hejdå!